Nu tänkte vi göra en lasagne och då finns det en sjätte sinnefunktion för den på ugnen som vi ser här. Så vi ska ha falsen på rad nummer 3 och ungefär 200 grader. Så då kör vi igång. Nu har vi installerat den här utdragbara. Perfekt. Man bara skjuta in sådär. Sätter på den. Väljer sjätte sinnefunktionen. Och sen är den symbolen då för den som skulle funka för lasagne. Och väljer 200 grader. Och väljer hur länge. Sådär, då kör vi lasagne.